SOK-dam. Hej och välkommen till SOK-dam. Bra. Här har vi en intervju med tränaren Matti Berrinnet. Berrinnet? Ja, skitsamma. Okej. Okay. Hur känns det inför morgondagen? Bra, nervöst, laddat. Varför nervöst? Alltid. Varför? Varför man alltid är nervös eller varför... Ja, precis. Ja. Det hör till, tycker jag. Ja, man har bättre fokus när man är nervös. Lite. Bara man bibehåller lugnet så ska det bli bra. Vad har ni för taktik imorgon då? Samma som alltid. Pontus syndrom och slashet. Och väldigt mycket resultat på tavlan. Exakt imorgon då. Typ vår andel då? Västerås som vi gjorde andra halvlek mot Västerås. Då var det ett lag på banan och det var vi. Vad hände i första halvlek mot Västerås då? Nervositet. Som tillhör. Ja, fast bra det här. Ja. Fast inte riktigt, de var lite för stirriga tjejerna och gjorde pratar med inte, och pratade inte riktigt med varandra och litade inte riktigt på spelidén. Linda var borta som var centerhalv, Stina klev in. Men sen fick de ordning på och då visade vi vilka det var. Härligt, börja spela Linda imorgon. Ja. Så hon är laddad och taggad och Stina sitter på bänken. Hon är ihoplimmad i foten. Nej ja, Stina ska vara med. Stina gör ett gudomligt jobb också så jag vill ha båda mittsäckarna. Det är bra, är det någon mer mittsäckare så kommer hon med. Svar nej. Hur många är det på bänken? Vi är 5 på bänken. Och det kommer räcka? Absolut. För nästa vecka kommer vi springa jättemycket om ni inte pallar. Klart straffar dem. Förlorar vi straffar vi. Ja, då vet jag att du inte gör mer. Ja. Ja, bra. Tack för denna intervju med Matti. Ilans hörna. Ja, precis. Skogås hörna. Ute i kalla vädret med den fina lampan. Hej då! Lycka Matti. Ja.